Oh my god, hi, welcome. So I'm right now sitting in my room. Jag sitter i mitt rum och jag har fortfarande inte duschat. Jag har typ världens craziest hair. Jag vet inte vad jag ska göra åt det. Kanske duscha som jag nyss sa. Nej, men vissa verkar kanske tycker det är lite kul eller fint eller sexy. Men jag tycker bara att det ser lite för roligt ut. Så jag bara drog fram den här kameran för att jag har ingenting att göra och jag är bara på positivt humör idag. Så nu gör vi det kul av det här. Sitter vid min dator och har lite godis och så är det ju ganska okej väder ute. Here is me. Jag ser typ kul ut. Jag måste seriöst ta och reda ut det här någon gång. Nej, men dagens planer, det är ju då att jag vet inte hur det blev, men mamma och jag ska i alla fall se Sex and the City 2. Och jag vet att den har fått typ superdålig kritik, heter det. Men jag och mamma ska se den ändå, för vissa säger faktiskt att den är rätt okej, bara att den är sämre än den första filmen. Men ja, så den ska vi se och efter det så ska hela familjen, jag, mamma, pappa, Sebastian och se, nej inte, vi ska inte se, vi ska äta på All Star, uttalar det typ helt såhär engelskt. Nej, vi ska äta på All Star och där är det ju väldigt gott. Jag vet inte vad det är med mig idag. There is me in the TV. Hur länge har jag filmat? 2 minuter och 40 sekunder, så jag säger hejdå. Och ja, jag har rosa sidogrejer här. Nu kopplar jag in den här till min dator så redigerar vi det här jättesnabbt så slipper vi ta ut det vid dagen. Hejdå. Oh my god, här är min lila socka. Mamma hittade den. Jag har alltid haft bara en och här är den andra. Yay!